Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Ni har saknat den här väggen antar jag. Jag har varit där och jag har varit lite överallt i denna lilla lägenhet som man faktiskt kan filma lite här och där. Jag ska prata lite kort om en grej som jag faktiskt läste i Aftonbladet. Alltså jag har inte köpt den, jag lovar. Jag har bara råkat ha den framför mig och bläddrat lite, för rubriken på löpet var ju ganska rolig. Så jag tänkte jag skulle flika in lite med det hela. Ungefär så, jag kan inte orda egentligen. Men det var så här. Så löper viruset i din kommun. Något sånt. Och då råkar jag bläddra in där på listan. Från plats 1 till 300 kanske det var. Och det var ungefär det var flera orter som låg på samma plats. Och jag tror det var. Nu ska vi prata om min hemort. Hofors, en liten ort, bruksort som ligger mellan Falun och Gävle. Och där såg det att det var i procent 0,08 procent i folk som har covid-19 i den orten. Och så ser man hur många det är som har. Det är 8 stycken av 9547 om jag räknade det, det var i alla fall 9500, det vet jag. Men kan ni förstå, 0,08% har covid-19 i den orten. Vad är det jag bråkar om? Det vill bara vara sjuk och bli frisk och köra vidare. Jag förstår inte. Så, och Eskilstuna låg på 163 plats. Och det är ungefär, jag kollar aldrig procenten där, men här är jag för över 107,000 invånare. Och det var ju betydligt mer naturligtvis. Men fortfarande så är det ju per kvadratmeter eller per capita eller som faktiskt människor är smittade på i en viss liten skara beroende på var man bor. Så i det stora hela så kan detta inte vara så farligt som de målar upp det. Det är det som är så jävla sjukt med det här. Och så att jag kan inte se att 0,08% i en ort med nästan 10 000 invånare är ett problem. Men då vill jag gärna se statistiken på säsongsinfluensan också. Men den finns ju inte längre. Covid-19 har ju dödat. Så att, ja, det var en liten notering bara som jag ville berätta om. Och som vi ser på den här kanalen så avrundar jag nu. One, two, peace.